Välkommen till vårt program Lux Mundi, världens ljus. Vi är här i ett samtal om vila. Vårt ämne är sabbat och mörtet. Eller samtal nu handlar om sabbaten i profetierna, eller i profetien. Så välkommen till vårt samtal, till vårt möte. Och jag vill gärna börja. Vi har med oss Rach igen. Tack Rach. Och Lennart, välkommen. Tack. Jag tänker på att vi läser en vers från Jakobs brev. Och Jakob var halvbror till Jesus, så att säga, och var en gång en motståndare till Jesu verksamhet, men efter Jesus korsfästades tog han emot honom som sin frälsare och blev en mäktig arbetare i Guds verk. Och han skrev ett brev till församlingen, och han skriver i kapitel 1, vers 25: Den som däremot blickar en i frihetens fullkomliga lag och blir kvar i den och inte är en glömsk hörare utan en verklig görare, han blir salig i sin gärning. Amen. Och jag tänkte på att tala lite om den här frihetens fullkomliga lag. Ja. Och det är Guds lag förstås. Tio Guds bud. De tio bud som är grunden liksom till universum, till Guds regering, till Guds tron. Och det står att lagen är fullkomlig. Och det betyder att vi kan inte göra det bättre. Nej. Om vi försöker att röra vid den, bara blir den sämre. Ja. Så den är fullkomlig, perfekt. Och det står också att den ger oss frihet. Och Gud önskar att göra oss fria. Och det finns frihet i Guds bud, i Guds lag, när vi följer den. Och den talar om salighet, det betyder lyckan eller glädje, frid när vi följer Guds bud. Ja. Och så vi talar om glädje och glädje i Guds bud och frihet och salighet. Och ja, vi vet också att det finns en motståndare till Gud och vill förstöra, ödelägga det som Gud gör. Ja. Och vi kommer att tala lite om det idag när vi talar om profetien, eller sabbaten i profetierna. Och vi var en gång i första programmet i Guds tio bud, Andra Mose kapitel 20. Och så de är från Bibeln som Gud har skrivit med sin hand, med sitt finger. Och Mose skrev av dem och hade de då i Bibeln, Andra Moseboken. Ja, Gud skrev på sten som betecknade eviga. Ja, precis. Oroblighet. Oföränderliga. Oföränderliga. Och nu finns det något som heter en katekes. Eller, ja, katekes. Kanske du kan förklara för oss, Lennart, vad det betyder. Vad är en katekes eller katekes? Ja, vad ordet i sig betyder vet jag faktiskt inte. Nej, nej. Men vad jag vet i alla fall det är att romersk-katolska kyrkans version av tio Guds bud skiljer sig en del ifrån tio Guds bud som vi har läst i Andra Mosebok 20 kapitel. Och det är sant också i svenska kyrkan. Jajamensan. Det är så att den lutherska kyrkan som blev statskyrka vid reformationen tog över katolska kyrkans katekes. Så det är ingen skillnad. Så katekesen, den är liksom en lärobok. Kan man säga. Den presenterar kyrkans doktriner. Ja. Så det egentligen lägger fram vad kyrkan står för. Ja, man kan väl säga att det mesta kommer väl ifrån Bibeln. Ja. Men på viktiga punkter skiljer det sig ifrån Bibeln. Ja. Det är inte helt och hållet ett falsarium. Det är viktigt att säga. Så man skulle tro liksom, om de skulle skriva upp Guds tio bud, de skulle skriva dem som de är i Bibeln, utan att ändra dem, något som är fullkomligt. Vi har på bilder alla tio bud, och så ska vi jämföra
Mm. Om vi tittar på första bilden, vi har här Guds tio bud. I bild nummer ett har vi där Guds tio bud. Och så i parentes under har vi Guds tio bud förändrade av människor enligt katekeser. Mm. Och det är Svenska kyrkans då och katolska kyrkan. Så ja. Första bud i Bibeln och katekesen är detsamma. Ja, det är ingen förändring. Du ska inga andra gudar ha vid sidan av mig. Och så det är bra. Och så nummer två. Bild nummer två. Andra budet. Lennart, vill du läsa det från Bibeln? Ja. Du ska inte göra dig någon bildstod eller någon avbild av det som är uppe i himlen eller nere på jorden eller av det som är i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem, ty jag, Herren din Gud, är en nitälskande Gud som låter straffet för fädernas missgärning drabba barnen. Ja, tredje och fjärde släktledet när man hatar mig, men som visar nåd mot tusen släktled när man älskar mig och håller mina bud. Så det fanns faktiskt en extra varning här från Gud att ändra det här budet. Ja, och så i katechesen andra budet bara försvinner ut i luften. Precis. Och så har de tagit tredje budet och lagt i andra budets plats. Yeah. Mm. Så i katolska lutherska kyrkan i katekesen finns inte andra budet. Mm. Nej, och då har man istället delat Bibelns tionde bud och gjort det till två. Mm. Ja, och då så är det även i andra kristna samfund också, i deras läroprinciper. Ser man den samma förklaringen där? Yeah. Jag tror att nästan alla protestantiska samfund har exakt samma katekes som katolska kyrkan och lutherska kyrkan. Mm. Yeah. Och ser vi en stor skillnad i andra budet, den tas bort. Mm. Och så enligt Bibeln, tredje budet är du ska inte missbruka Herrens, din Guds namn. Till Herren ska inte hålla. Ska inte låta den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Mm. Och så i katechesen har vi då fjärde budet som tar plats då i tredje budet som är vilodagen. Mm. Och så ska bara visa här igen på skärmen nummer fyra. Då har vi Guds tio bud, fjärde budet. Det är bild nummer fyra. Och vi har läst i första och jag tror andra program också har vi läst fjärde budet, så vi läser inte det nu. Nej. Och så i katechesen kommer då femte budet i plats för fjärde budet. Så alla bud liksom flyttas ut till nästa plats i att andra budet tas bort. Mm. Och i femte budet, det är hedra din far och din mor för att du må leva länge i det land som Herren din Gud vill ge dig. Och så i katechesen flyttas upp sjätte budet och tar platsen av det femte budet. Mm. Och så sjätte budet, nästa bud, bud nummer sex. Du ska inte dräppa, som det står i Bibeln. Och sjunde budet. Sjunde bilden på skärmen. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Det är sjunde budet. Och åttonde budet i Bibeln. Du ska inte skälla. Mm. Och nionde budet. Nu ska jag titta lite mer på den här bilden. Nionde budet. Du ska inte bära falsk vittnesbörd mot din nästa. Mm. Och så i katechesen står det att du ska inte ha begär till din nästas hus. Mm. Ja. Så nu där det inte fanns flera bud att flytta delades tionde budet i två delar. Ja. Och så kommer det i nionde budets plats. Mm. Och så tittar vi på sista bilden här. Tionde budet enligt Bibeln, Guds ord.
Du ska inte ha begär till din nästes hus, du ska inte ha begär till din nästes hustru, eller ej heller till hans tjänare eller hans tjänarina, ej heller hans, till hans oxe eller hans åsna, ej heller till något annat som tillhör din nästa. Mm. Och så har vi andra delen av det tionde budet i katechesen. Det finns en intressant detalj här, det är lätt att bevisa utifrån Bibeln att det som katechesen kallar för det tionde budet, det nionde och tionde budet, men alltså delat på det tionde budet. Alltså enligt katechesen så är det nionde budet, du ska inte ha begärt i din nästas hus. Just det. Medan däremot det tionde budet är resten. Enligt katechesen alltså, du ska inte ha begärt i din nästas hustru, tjänare och tjänarinna och så vidare. Men det är intressant, för andra gången i Bibeln som tio Guds bud räknas upp i femte Mosebok 5 så står det nämligen när det gäller det sista budet, du ska inte ha begär till din nästas hustru, du ska inte ha lust i din nästas hus. Mm. Alltså hustru kommer före hus. Just det. Det visar att det motbevisar katekesens försök att dela på det tionde budet. Det visar det är ett bud. Det visar att det är ett bud. Ja. Mm. För att hus kommer efter hustru i femte Mosebok 5. Mm. Så att det blir fel helt enkelt enligt Bibeln. Ja. Och vi ska titta senare i studien i samtalet om en makt som skulle försöka förändra Guds lag. Mm. Det är mycket fräckt. Ja. För att Bibeln säger att Guds lag är fullkomlig. Ja. Ja. Och vi kan inte förbättra Gud. Nej. Vi kan inte styra Gud eller säga till Gud vad han ska göra. Mm. Då blir vi Gud. Ja. Gud är Gud, inte vi. Ja. Och att ta bort helt och hållet andra budet. Mm. Man kan inte göra det. Nej. Och vi ska titta lite mer citater vi har från Wikipedia idag. Har vi med, om man slår upp söndag, ordet söndag på svenska i Wikipedia, då får man fram det här. Om vi har bild nummer 11. Det står här, söndag är en veckodag som i Norden är uppkallad efter den förnordiska solgudinen Sol, som även kallades Sunna eller Sunne på forn nordiska. Heter dagen Sunnudager, solsdag, liksom för de flesta andra veckodagar anses man i Norden översatt romerska veckodags namn genom att ge dem namn efter nordiska guder som liknande de guder som fanns i de romerska veckodags namnen. I detta fall från latinens dies solis, solens dag. Ja. Så söndag, det är solens dag. Mm. Ja. Den dag man skulle tillbe. Ja. Eller hedra solen. Ja, och det här stämmer ju alltså ifrån det gamla Babylon flera århundraden före Kristi födelse. Ja, precis. Mm. Ja. Ja, ja. Och så den kom så småningom till Sverige, Danmark, Norge, Tyskland, England. Ja, det spreds ju då till Romarriket. Ja, och sen då Romarriket behärskar ju den större delen av den kända världen. Så det är samma avgud eller samma sol, bara olika namn. Ja, visst. Men det var intressant att den alltid var första veckodagen, söndag. Ja, precis. I alla de här religioner. Det var det. Trots det var ett annat namn man hade, men det var alltid solens dag, första dagen. Så just det, så söndagen, första veckodagen, använde man specifikt som gudstjänstdag för att tillbe solen. Ja. Och om vi tittar på bilden nummer 12, fortsätt från artikeln där från Wikipedia om söndag. Söndag kommer efter lördag och före måndag. I den svenska almanackan är söndag numera veckans sjunde och sista dag sedan detta blev internationell standard 1972. Så det vill säga innan 1972 var lördag den sjunde dagen på almanackan. Ja, alltså 1 januari 1973 ändrades det. Ja. Ja, just det. Men i båda traditionell judisk och kristen tideräkning är den däremot veckans första dag. Mm.
Så söndag i traditionell judisk och kristen tidräkning, veckans första dag. Det är så sant. Ja. Ja, vi fortsätter artikeln där om söndag. Vi har mer från artikeln här. Söndagen firades inte som kristen helgdag förra år 135 efter Kristus. Och vi talade om det i avsnitt nummer 2. Ja. Apostlarna firade sabbat, lördag den sjunde dagen. Mm. Och här Wikipedia säger söndag som kristen tillbedjedag kom först 135 år efter Kristus. Ja. Mm. Då den romerske kejsaren Hadrianus krossade det tredje judiska upproret som leddes av Simon bar Kokhba, Jerusalem blev en romersk koloni från vilken juder och judiska kristna exkluderades. Hadrianus ändrade namnet på Jerusalem till Aelia Capitolina och förbjöd utövandet av den judiska religionen i allmänhet och iakttagandet av sabbaten i synnerhet. År 321 efter Kristus förbjöd den romerska kejsaren Konstantin all sekulärt arbete i städerna på den vördnads värda solens dag. Mm. Mm. Söndagen alltså. Ja, solens dag, söndag. Ja. Så man ser gradvis en process, kan man säga på svenska? Utveckling. Utveckling. Då söndag blev mer och mer populärt. Ja. Och varför inte torsdag eller fredag? Mm. Man kan ska bara tillägga det att de kristna församlingarna under den här tiden höll både sabbaten och söndagen. Ja, i början. Ja, i början höll man sabbaten på allvar och man betraktade söndagen som lite mindre värt. Ja, just det. Men allt eftersom tiden gick så blev det tvärtom. Yeah. Mm. Yeah. Man fastade, eller hur? Och ja, och första gången man firade söndagen i kristenheten, det var i samband med påsk. Precis. Så ifrån början, alltså Jesus dog ju på en långfredag, på en fredag. Just det. Och han uppstod på en söndag. Yeah. Så ifrån början höll man inte söndagen i kristenheten. Alltså ifrån början höll man ju inte alls söndagen. Nej. Utan långt efter att apostlarna hade dött, så börjar man med att fira söndagen till minne av Jesu Kristi uppståndelse under påsken. Yeah. Enbart under påsken. Yeah. Sen spred det sig till övriga söndagar. Mm. Jag vill bara säga, man kan säga allereden efter apostlarna, kristendom delades i två delar. Mm. De som höll till Jesu lära. Ja. Elena eller endast. Mm. Och de andra som hade Jesu Pali lära men tog tradition med sig. Precis, mänsklig lära. Ja. Och vi såg i några citater här i andra mötet att det var folk som firade sabbaten trofast som höll Guds bud från apostlens tid upp till vår tid. Ja, så att när den första församlingen förlorar sina självklara ledare då, apostlarna, då kom förändringarna. Yeah. Yeah. Smygande till en början. Yeah. Ja, Paulus varnade församlingen om det, att det skulle komma ulver som klädde i fårskläder. Precis. Och vi har en annan citat som jag vill gärna läsa för titeln här, det är nummer 14 om söndag. De som tillbad Mitra höll söndagen helig, eftersom Mitra var ett namn på den oövervinnerliga solen. Oövervinnerliga. Så tillbedjan på söndagen förbindades här med Mitra. Mm. Ja. Med solen. Och vi vet att Mitra var en hednisk gud. Ja, absolut. Det var den. Ja, hednisk solgud. Så som Nimrod i Babylonien. Ja, Ra i Egypten. Precis. Mm. Jo, det var rent hedniskt. Samma sol, olika namn. Apollo. Och, man finner många namn, verkligen, i historien. Mm. Historien vittnar mycket. Ja. Och där ser man den stora kontrasten som skiljer sig ifrån Guds ord. Mm.
Yeah. Sen fanns det ju en anledning till att den kristna församlingen tog över söndagsscenen, yeah. Men vi kommer till det. Yeah. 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 Så har vi en citat till, jag vill gärna läsa från historien. Mm. Det är från Reverend William Frederick, nummer 15. Hedningarna var avgudedyrkare som tillbad solen, och söndagen var deras heligaste dag. För att nå dessa människor tycktes det både naturligt och nödvändigt att göra söndagen till kyrkans vilodag. Vid den här tiden blev det nödvändigt för kyrkan att antingen införa hedningarnas dag eller förmå hedningarna att ändra sin dag. Att ändra hedningarnas dag skulle ha varit en förolämpning och en störtestän för dem. Kyrkan kunde på ett naturligt sätt nå dem bättre genom att hålla deras dag. Det fanns inget behov av att orsaka en onödig förolämpning genom att vanhedra deras dag. Ja, här kom det där citatet som jag anspelade på. Ja. Och det är ju väldigt viktigt det som står här. Alltså, den kristna församlingen ville utöka sin makt. Mm. Och det var väldigt svårt att göra det genom att inte börja kompromissa. För hedningarna satt ju fast i sin lära. Yeah. Men genom att börja kompromissa med hedningarnas lära så blir det lättare för den första församlingen att utöka sin makt. Eftersom den hade kommit en bra bit bort ifrån Gud. Inte alla, men ledningen. Mm. Så att man försökte öka kyrkans makt helt enkelt och få mer medlemmar på detta sättet. Mm. Yeah. Och som resultat, det blev en förening av världen och kyrkan. Ja, det blev så. Mm. En kompromissreligion. Yeah. Mm. Mm. Och då blev det liksom fler och fler och fler traditioner. Ja visst. Mm. Det blev naturligtvis lättare för soldyrkarna att ta steget över och kalla sig kristna. Yeah. Om de fick behålla mycket av det de trodde på. Mm. Var det Jesu stil att köra ett sånt program? Kunde inte Jesus ha vunnit många flera fariseer eller judar om han liksom mörkte dem i deras synd? Ja, det är intressant att tänka på Jesu kompromisslöshet. Yeah. Han kompromissade inte en millimeter. Nej, det är bara att tänka på de, hans prövningar, va? Yeah. Ja. Efter de här 40 dagarna. Yeah. Mm. Yeah. Han tröttnade och kände hunger till och med. Yeah. Och då kom prövaren och prövade honom. Yeah. Men vad var det han så att säga grundade sig på? Yeah. Skriften. Yeah. Det står skrivet, sa han. Och vi fick ju också upplysning om detta. Att Jesus sa att ni gör Guds budord om intet för era stadgars skull, sa Jesus till fariseerna. Yeah. Så det handlade inte bara om, det fanns en orsak. Yeah. Alltså genom att ändra läran så riskerar man sin egen frälsning. Yeah. Yeah. Jag menar, upphäver man Guds bud för att hålla världsliga eller mänskliga stadgar så deformerar man karaktären. Yeah. Och med en karaktär som är fördärvad kommer man inte till himmelen. Nej. Så det är evigheten som står på spel. Det är, det är inte bara fråga om här en strid mellan olika läror. Nej, det är sant. Ja. Det är karaktärens fullkomnande det handlar om. Mm. Ja, det är sant. Jag tror det är tid nu vi kommer in till Daniel 7:25. Jag tror det. Vi talar om sabbaten i profetierna och de flesta profetier som gäller vår tid hittar vi i uppenbarelseboken. Uppenbarelseboken är knutet till Daniels bok. Och de två är liksom de profetierna som gäller sista tiden vår tid. Och spännande nog är det vi pratar om precis. Mm. I Guds ord. Ja, det är väldigt djupa profetier. Ja, man kan nästan säga att uppenbarelseboken är Daniels bokens förstärkning. Ja, det kan man säga. Mm. Annars säger man Daniels bok är nyckeln till uppenbarelseboken. Ja, det kan man tycka på olika sätt. Ja. Jag tycker båda är rätt. Ja, och det var Daniel 7:25 som vi ska... Jajamän. Som vi ska läsa här. Mm. Det är bild nummer 18. Ja, hela det här kapitlet är intressant faktiskt. Daniel 7. Yeah. Men i vers... vilken vers? 7:25. 25, ja. Du läser den för oss, Raj.
Denne skall tala mot den högste och ansätta den högstes heliga. Han ska sätta sig i sinnet att förändra heliga tider och lagar, och de skall ges i hans hand under en tid och tider och en halvtid. Ja, denne, det är alltså det lilla hornet. Precis, det är det lilla hornet i profetian som ja. Vi ser. Ja. Yeah. Nu har vi inte tid att gå igenom och förklara hela Daniel kapitel 7, men vi kan börja med det som är lättast att förstå från versen. Vem är den högsta? Det är Gud. Det är Gud. Skaparen, den allsmäktige. Skaparen. Ja. Han som har skapat sabbaten, ja. De tio bud, som offrade sitt liv när vi gick vilse. Ja. Och så vi har den högsta, och som sagt tidigare, vi har en motståndare. En motståndare, och det är djävulen. Men djävulen, han försöker dölja sin list bakom en fasad. Han har mänskliga redskap. Ja, det har han. Och närmare han kan komma att likna Gud, eller det som är genuin eller äkta, mer framgångsrik blir han. Ja, visst. Och du nämnde den lilla horn här. Ja. Snabbt från profetien, vilken nation eller kung eller makt talar det här om? Ja, som du säger, att vi skulle behöva ett särskilt program för det, men för att göra det väldigt kort så handlar det här om det fjärde världsriket, Rom. Yeah. Rom, ja. Och Rom skulle splittras i 10 delar. Yeah. Det var germanska folkstammar som invaderade romarriket mellan 351 och 476. Yeah. Mellan 351 och 476 efter Kristus. Men sen skulle ett nytt torn uppstå som skulle besegra de här folkstammarna, antingen genom förbund eller genom erövringar. Och det var påvemakten. De sista tre germanska folkstammarna som stod i vägen var heruler, vandaler och östgoter. Och när de var besegrade år 538, år 538 efter Kristus, så var påvemakten den ledande politiska och religiösa kraften i, i Västeuropa. Och det står att den här makt skulle motstå den högsta en tid, tider och en halvtid. Precis. Och så man kan undra sig, vad betyder det? Är det tre tider och ett halvt? Eller? Ja, alltså skulle förändra heliga tider och lagar. Under den här tiden. Den skulle ändra heliga tider och lagar, och det ska ges i hans hand under en tid och tider och en halvtid. Precis. Så det är Guds tillbedjare eller Guds folk eller de som tillber Gud som skulle förfaljas av den här makt i en tid och tider och en halvtid. Ja, precis. Det står också att han skulle ansätta de högstes heliga i vers 25. Precis. Så det var två saker egentligen. Dels förändra heliga tider och lagar och dels förfölja de heliga. Ja, om vi tar snabbt det först med att ändra tider och lagar, vad betyder det? Ja, och då är det frågan om inte det är det som vi har tittat på nu. För att de enda tider och lagar som är heliga, det är 10 Guds bud. Och den heliga lagen, och i lagen så är det ett bud som pratar om tider. Det är fjärde budet. Det är sant. Och man ser att den här politiska auktoriteten tillåter sig att upphöja sig och likna, visa sig vara lik Gud. Och till och med sätta sig högre än Gud på en så pass hög position alltså. Så den tror att den har mer makt eller lika mycket makt som Gud, och då kan den ändra Guds bud om den vill. Ja, att brott mot försöka ändra 10 Guds bud är ju att sätta sig upp mot Gud. Ja, jag faktiskt har några citater här som jag tycker passar nu. Nummer 16 här. Om vi tar bild nummer 16. Och det är från en katolsk lärobok. Kan vi läsa detta? Och det är en fråga. Vilken dag är sabbatsdagen? Svar. Lördagen är sabbatsdagen. Och det är det vi har gått igenom i den här presentationen och de andra två samtal vi har haft.
Och så frågan kommer, varför firar vi söndagen istället för lördagen? Det är från den katolska bok. Ja. Och svaret, vi firar söndagen istället för lördagen därför att den katolska kyrkan på kyrkomötet i Laodicea 336 år efter Kristus överförde sabbatens helighet från lördag till söndag. Ja. Mm. Och här ger den här kraft gör anspråk. Jag tror du hade ett liknande citat till där. Ja, ja, precis. Den här kraft eller makt gör anspråk att den har ändrat heliga tider och lagar. Precis som Daniel talade i förväg. Ja, alltså medvetet alltså. Medvetet. Ja, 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 ja. Yeah. Och det är precis som du säger, Jay, att det är värt att lägga märke till att Gud förutsäger genom profeten Daniel någonting väldigt seriöst som skulle äga rum ungefär 1000 år efter att han sa det. Yeah, för Daniel, han levde ungefär 500 år före Kristus då. Ja, absolut. Så det är sant. Yeah. Och så har vi en annan citat som nästan detsamma eller samma riktning. Och det är nummer 17. Och den kommer från The Catholic Mirror, Cardinal Gibbons officiella tidning. Mm. Och 23 september 1893 kunde man läsa så här. Över 1000 år innan det fanns en protestant ändrade den katolska kyrkan i kraft av sin gudomlig kallelse dagen för vila. Från lördagen till söndagen, den kristna sabbaten, är därför den katolska kyrkans erkända avkomma. Mm. Och detta utan ett ords invändning från den protestantiska världen. Ja, precis. Och så här katolska kyrkan säger, i kraft av vår gudomliga kallelse. Ja. Var läser vi om det i Bibeln? Så kära vänner, vi ser den stora skillnaden mellan vad Guds ord säger och vad människan säger. Ja. Egentligen, det är den stora skillnaden. Och det var den stora skillnaden mellan den första konflikten mellan människan. När Abel tillbad Gud på det sättet som Gud hade sagt. Medan Kain valde sin egen väg. Ja. Och det blev en konflikt och Kain han dödade Abel på grund av att Gud behagade Abels offer. Så den samma principen gäller än idag. Och Jesus Kristus, han faktiskt uppmanar oss att läsa Daniels bok. Man ser det i Matteus 24. Han nämner om Daniels profetia. Han nämner också om att sista dagarna ska vara lik Noas dagar. Hur många var det som blev frälsta? Endast 8 personer, eller hur? Ja. Och vi vet inte hur många människor det levde i den tiden. Ja. Så det är så pass allvarligt att tänka på det här. Det är listigt av ormen eller satan att använda kyrkan för att liksom föra folk bakom ljuset. För att man skulle förvänta det skulle komma från Hitler eller Stalin. Men det faktiskt kom från en religiös makt. Och inte nog med det. Det är majoriteten som håller på med detta. Ja, just det. Majoriteten håller en felaktig vilodag. Det står att Gud vinkar åt okunnighet. Eller han ser förbi okunnighet. Ja, visst. Vår uppgift som kristna lux mundi, att vara världens ljus. Ja. Världens ljus och sprida ljus. Ja. Ljuset är bra. Det ger oss D-vitamin, glädje, hälsa, dödar, dräpper och bakterier. Så vi ska älska ljuset och sanningen och sprida det till andra. Och, jag tänkte bara säga det att det är många söndagsfirare som kommer till himmelen utan tvekan. Men de hade inte ljus över det hela. Nej. Alltså, när ljus kommer har man en skyldighet att följa det ljuset. Gud accepterar inte. För att om man gör uppror i det här fallet och kom till himmelen, då skulle man fortsätta göra uppror där också. Ja, precis. Det är därför man ska acceptera det som Guds ord säger. För annars blir man en sån person som genom sin genom medvetande, genom att vara medveten, nekar Guds ord. Då blir det en annan sak. Då blir det inte att personen hade inte ljuset. Jag känner också att det är en sak man måste lägga till här, att
det kan kosta på att byta vilodag. Ja. Mm. Man kanske står där ensam när resten av familjen vägrar att följa med. Ja. Och då kan det kosta verkligen på. Mm. Ja. Men om det är så illa att resten av familjen inte följer med och kanske blir motståndare, så har man att välja trots allt, Gud eller människor. Ja, visst. Och det är sant. Mm. Och vi går tillbaka till profetierna här. Vi var i Daniel. Det finns, vi talade om tid, tid och halvtid. Ja. Mm. Det finns faktiskt en samma profeti i Uppenbarelse kapitel 12. Ja. Mm. Det är bild nummer 18 igen. Ja. Uppenbarelse kapitel 12, vers 14. Har du den där, Lennart? Jaha, ska jag läsa den? Ja, tack. Men den stora örnens båda vingar gavs åt kvinnan, står det här. Och kvinnan är en symbol på församlingen i Uppenbarelseboken. Den stora örnens båda vingar gavs åt kvinnan så att hon kunde flyga ut till sin plats i öknen där hon får sitt uppehälle under en tid och tider och en halv tid borta ifrån ormen. Yeah. Och öknen, det är alltså en plats som är där det inte finns mycket människor. Nej. Där de kunde gömma sig. Yeah. I grottor och i skogen till exempel. Precis, precis. Yeah. Och under medeltiden så vi vet att valdenserna flydde till de italienska alperna och gömde sig där. Man kan säga där det inte finns liv. Yeah. Ja, mänskligt liv, just det. Precis. Ja. Yeah. Och ormen, vem är då ormen? Bibeln pratar om ormen och ormen symboliserar Satan. Yeah. Det kan man se i samma kapitel, vers 7-9 där, bland annat. Och så här har vi motståndaren till Gud. Vi har kvinnan. Mm. Och i Daniel 7 läste vi att kvinnan eller församlingen eller Guds heliga skulle förföljas. Ja. Så det är en text som ser ungefär detsamma som vi läste i Daniel 7:25. Och så då har vi den där tidsperioden. Ja. Tid, tider och en halvtid. Mm. Precis. Ja. Och den här tidsperioden uttrycks på ett annorlunda sätt. Ja. Mm. Du hade nog den versen där också. Ja, det är också på bild nummer 18. Ja. Och Raj, vill du läsa den? Det är 12:6. Uppenbarelse 12:6. Kvinnan flyder då ut i öknen där hon har en plats som Gud har berett åt henne så att hon får sitt uppehälle i 1260 dagar. Ja. Så här ser vi att 1260 dagar, det är lika med en tid, tider och en halvtid. Ja, precis. Enligt fjärde Mosebok, 14 kapitlet, fjärde Mosebok, 14 kapitlet, 34 vers. Ja. Och Hesekiels fjärde kapitel, 6 vers. Just det. Ja. Så betyder det att ett år, en profetisk dag är lika med ett år som vi... Ett bokstavligt år kan jag säga. Ja, bokstavligt år, ja. Och vad kommer vi då? Vi har tidigare sagt att påvemakten tog makten 538. Ja, precis. Och lägger vi på 1260 verkliga år där då så kommer vi till 1798. Ja. Mm. Och vad hände då? Just det året gick Napoleons general Berthier in i Rom och tog påven till fånga och förde honom bort i fångenskap och förklarade Rom som en republik. Yeah. Mm. Så påvemaktens överhöghet tog slut 1798. Mm. Den var inte längre liksom en politisk makt. Nej, det var ingen politisk makt. Det är det handlar om. Ja. Och den tid, tider och en halvtid. En tid är ett år, tid är två år och en halvtid är ett halvt år. Så det är tre och ett halvt år. Ja. Tre och ett halvt år liknar 1260 dagar. Ja, just det. I Hebreerbrevet, i Daniel 7:25 så står tider i dualistisk form. Yeah. Så att hebreiskan där visar alltså att det är fråga om två tider. Yeah. Så då blir det alltså tre och ett halvt år. Precis. Ja. 1260 dagar. Precis. Och det var en hård tid för kvinnan. Ja. Och
det var många martyrer som dog den tid. Mm. Och det finns i samma kapitlet här, jag tror det är sista versen i kapitlet, talar just om den kamp, den strid som skulle vara mellan Kristus och Satan. Ja. Och vi lever i den kamp idag. Ja. Mm. Och då kommer vi in på slutstriden just här på jorden. Kan vara mycket nära förestående. Vi kan inte släppa undan kampen, men vi kan välja vilken sida vi vill stå på. Ja, visst. Ja. Och vi väljer, älskar vi Gud av hela vårt hjärta, så väljer vi honom och lyda honom. Mm. Hålla hans bud. Älskar ni mig så håller ni mina bud, sa Jesus i Johannes 14, 15. Är det väl? Ja, det är på flera ställen kan vi finna. Absolut. Men det som är intressant, kära vänner, det är att i Daniels profetia kapitel 7 och de verserna som vi läste, eller speciellt vers 25 som vi läste, så menar profetian en annan makt, eller hur? En makt som har politisk auktoritet och religiöst, som vi har lite grann pratat om. Yeah. Och för att inte ta och prata om det här i länge, så kan vi säga det att den här makten föddes av Rom. Föddes ifrån Rom. Före det så pratar man om det här vilddjuret som hade tänder av järn och så vidare, som skilde sig av de andra tre tidigare vilddjuren. Och det här vilddjuret, den symboliserar Rom, som existerade 168 före Kristus till och med 576. 476, efter Kristus. Yeah. Så, och vi ser en intressant sak här. Idag så har vi faktiskt en stat i Rom som har juridisk makt, politisk makt och religiös makt. Yeah. Yeah. Det är Vatikanstaten. Yeah. Och det är intressant att tänka på namnet Vatikan. Yeah. På latinsk så består det här namnet av två ord, Vatis och Anus. Mm-hmm. Det betyder gudomlig orm. Just det. Och i Uppenbarelseboken så ser vi att det är den här ormen som motstår Guds församling. Alltså den kvinnan, den rena kvinnan. Så den här makten existerar än idag. Och vill vi veta mer så kan vi verkligen studera Bibeln på ett djupt sätt. Den har blivit en förnyelse av den makt. Den har fått tillbaka sin makt efter 1798. Yeah. Bibeln talar i Uppenbarelseboken 13 kapitel om ett dödsår. Ja. Och påvemakten fick ett dödsår 1798. Mm. Just det. Men där stod det att dödsåret skulle läkas. Och det är det vi ser idag. I högsta grad. Absolut. Ja. Det är otroligt att se hur bibliska profetior går i uppfyllelse. Ja. Helt otroligt. Och dagens protestanter, de accepterar den läran. De lägger den sunda läran vid sidan. Och, kan du läsa Lennart 12 och 17? Ja, för det här alltså i slutet på 12 kapitlet och handlar om slutstriden här på jorden. I sitt raseri mot kvinnan, alltså Guds församling, gick draken, och det har vi identifierat tidigare väl? Ja, precis. I vers 9, ormen. Som Satan, ormen, djävul och Satan, gick draken bort för att strida mot de övriga av hennes barn, det vill säga de som är kvar. Ja. Mot dem som lyder Guds bud och håller fast vid Jesu vittnesbud. Ja. Mm. Och det är något som vi ska aldrig skilja åt. Det är Jesus och Guds bud. Yeah. Om vi älskar Jesus, älskar vi Guds bud. Ja. Om vi kan hålla Guds bud, det är genom Jesu kraft. Ja, precis. Och jag tycker det är intressant att vilken skulle djävulen rasa mot? Dem som har en del kristendom och tillbeder solen på söndag? Eller de som håller alla tio Guds bud? Mm. Vilken ska djävulen bli rasande emot? Ja, det är en intressant fråga. Ja, visst. För jag skulle föreslå att vi läser en text här i Jakob 2:10 för att visa. Ja, just det. För att visa hur Gud betraktar detta. Mm. I Jakob 2:10. Spelar det trots allt någon större roll om vilken vilodag vi har? Mm. Det är många som säger så idag. Ja, visst. Absolut. Har man inte ljus över det, det är en sak. Men har man fått ljus över det, då är det,
kan man säga att Jakob 2:10 ger ett svar på detta. Jag kan läsa det själv, Jakob 2:10. Ty den som håller hela lagen men bryter mot ett enda bud är skyldig till allt. Det är allvarligt. Amen. För gör man uppror mot Gud i en sak så kommer man att fortsätta göra uppror i en annan sak i himlen om man kommer dit. Så det är inte godtyckligt det här, utan det är helt enkelt så att upprorsandan måste försvinna. Satan gjorde uppror mot Gud och vi vet att han hade ingen chans att komma tillbaka därför att upprorsandan fanns kvar och har funnits kvar hela tiden. I Uppenbarelseboken 19 kapitel ser vi att vittnesbördet, Jesu vittnesbörd, det är profetians ande, eller hur? Precis. Bibeln är tydlig med det. Och Guds ty och bud har vi pratat om. Så den sanna församlingen, den sanna bibliska församlingen, kan vi känneteckna genom att se de här två karaktärerna. Alltså lagen och vittnesbördet. Och det är intressant att i Jesajas profetia 8:20 så står det skrivet att till Guds undervisning, till vittnesbördet. Om de inte talar enligt detta ord finns det ingen morgonrodnad för dem. Alltså bara för att förtydliga det hela, att Jesu vittnesbörd är profetians ande, precis som du säger. Men det betyder att den här församlingen har den profetiska gåvan. Precis som den första kristna församlingen. Och det har inte alla församlingar haft under 2000 år, för det har varit mycket förfall. Och titta på det gamla testamentet, det gick 400 år innan Kristus kom. Innan troligtvis det fanns någon profet. Malaki levde 400 år före Kristus. Och då det var Johannes som kom efter honom. Precis. I Jesu tid. Ja. Så djävulen är rasande mot de människor som håller alla Guds bud. Ja, precis. Gud vill att vi ska ge hela hjärtat till honom. Inte en tiondel eller 20 eller en kvart eller så. Precis. Och då förstår vi varför människor i Armenien och Etiopien och Italien förföljdes som höll sabbaten. För att djävulen var rasande mot dem. Och vill ödelägga Jesus, ödelägga Guds lag. Och framförallt eftersom det alltid är en minoritet. Då är det lättare att förfölja. Hade det varit ett helt folk som hade tagit emot det, det hade inte varit så lätt. Precis. Och det är spännande att läsa om dem som har hållit sabbaten. Det finns i Armenien, som du säger. Indien, Kina. Sverige. Ja, i många länder. Afrika. I princip alla första kristna har gjort det. Alla första kristna har gjort det. Så det är något som har varit över hela världen. Ja. Genom alla tidsålder. Och nu ska vi liksom närma oss slutet. Och vi tänkte att avsluta här i Uppenbarelse kapitel 14. Och då ställs vi alla som människor på val. Och det finns inte 4 val eller 10 eller 20. Det finns endast 2. Ja, vi kanske ska bara tillägga det att i Uppenbarelseboken 14:6-12 talas det om 3 änglar. Det är dit vi ska nu. Och det här är den sista kvarlevans budskap. Det är sista budskapet för vår tid innan Jesus kommer. Det är sista budskapet som ska gå till hela världen. Det är egentligen den sista varningen till hela mänskligheten Bland annat innan Jesus ska komma tillbaka. Det är det. Och det är en kärleksvarning, kan man säga. Ja, visst är det det. Alla varningar är ju egentligen kärleksvarningar, även om det kanske låter strängt. Men Gud har alltid en, det står alltid en kärlek bakom Guds varningar. Han är ingen sträng domare. Han är kärleken. Det enda han kan dra oss med är med kärlek. Precis. Det funkar inte med tvång eller hot eller skrämma oss. Han ger oss fri vilja. Så om vi kan gå till nummer 19, det är bild nummer 19, det är Uppenbarelse kapitel 14. Och så har vi vers 6 och 7. Uppenbarelse 14, 6 och 7. Ratch, om du läser dem med oss. Och jag såg en annan ängel flyga högst uppe på himlen. Han hade ett evigt evangelium att förkunna för dem som bor på jorden, för alla folk och stammar och språk och folkslag. Han sade med hög röst,
Frukta Gud och ge honom äran till stunden för hans dom har kommit. Tillbe honom som har skapat himlen och jorden, havet och vattenkällorna. Ja, tack. Så det här är första möjlighet. Ja. Och det är den möjlighet vi alla önskar fatta eller ta vara på. Ja. Precis. För resultaten blir goda. Mm. När du läser den vers, särskilt det sista ordet, tillbe honom som har skapat himlen, jorden, havet och vattenkällorna, var går dina tankar? Jo, vi har pratat idag om vilodagen, vi har pratat om Bibelns vilodag och om det fjärde budet. I vilket man finner skaparen, hans namn, hans titel och hans auktoritetsområde, det är alltså himlen och jorden. Och havet. Det, och havet, det är nästan direkt citerat här ifrån andra Mosebok 20:11, sabbatsbudet. Ja. Så sabbatens herre, Jesus Kristus, ska vi tillbe, kära vänner. Absolut. Det handlar om. Ja. Och faktiskt, när apostlarna var ute i Asien och förkunnade Guds ord, så sa de en gång, Paulus och, jag minns inte riktigt om det var Barnabas, jo det var nog han som hamnade i en speciell situation då folket ville göra offer till dem. Just det. För de botade en människa där, som jag minns, och de kallade dem för Gud. Hermes och ett annat namn gav de till Paulus. Så sa Paulus till dem att bröder, liksom gör inte det här. Han tillrättavisade dem och han sa det, vem är det ni ska tillbe? Och precis så som det står skrivet i tredje eller första ängelns budskap, så ska vi tillbe han som har skapat himlen och jorden och havet och allt i dem. Ja, och att sabbatsfirandet är en del av det. Ja, precis. Men det finns en makt till här som tillbes. Ja. Innan vi går dit, det står frukta Gud. Nu ska vi inte titta på några bibelverser, men om man läser Bibeln att frukta Gud, det betyder inte att liksom you must say bakom en busk och dara av rädsla. Det handlar inte om att skrämma. Det betyder att vördnad, har vördnad, respekt för Gud, älska honom och lyda honom, följa hans bud. Yeah. Så det är en kallelse tillbaka till skaparen, till skapelsen, vilken del är att helighålla kundedagen, lördag, sabbaten, vilodagen. Och därmed kan vi ge honom äran. Varför? Alla människor ska dömas. Och då önskar vi att kunna stå där i domen och att bevisa i vår liv, vår ord, vår handlingar, visar att vi står på Guds sida. Ingen tvivel. Och så nu går vi till det annat alternativ. Jag tror det var det du ville nämna, Lennart. Där. Ja, man tillbeder en annan makt här också. Det är vers 9. Det är bild nummer 20 då. Ja. Uppenbarelse kapitel 14, vers 9. Ja. En annan ängel, alltså det var vi har pratat om nu, om den första ängeln. Just det. Här står det, en annan ängel, den tredje, följde dem och sa med stark röst. Den som tillber vilddjuret och dess bild och tar dess märke på sin panna eller sin hand, han ska själv få dricka av Guds vredes vin som oblandat hälls i Guds vredes bägare. Han kommer att plågas i eld och svavel inför de heliga änglarna och inför lammet, och röken från deras plåga stiger upp i evigheternas evigheter. Det har ingen ro eller vila, vare sig dag eller natt, dessa som tillber vilddjuret och dess bild och tar emot märket på dess namn, med dess namn. Och det är intressant att här står som kontrast till den första gruppen som tillber skaparen och håller sabbatsdagen. Och då kan vi ju dra slutsatsen att det handlar om söndagsfirande här i slutstriden. Och det stärks av det som orden efter här i vers 12. I detta visar sig det heligas uthållighet, alltså de som inte ger efter för tillbedjan av vilddjuret. De håller fast vid Guds bud och
tron på Jesus. Yeah. Det visar att det är Guds bud och sabbatsbudet det handlar om. Och en liten viktig detalj faktiskt som är värt att tala om. I äldre bibelöversättningar, så som min armeniska bibel här, säger i vers 12, de som håller fast vid Guds bud och har Jesu tron. Inte tron på Jesus, men Jesu tron. För vi kan ha olika slags tro på Jesus, men det är viktigt att ha Jesu tron. Så det är samma förtröstan detalj som Jesus hade på sin himmelske far ska vi ha på Kristus. Så det är därför rekommenderar vi er att jämföra bibelöversättningar och framförallt läsa äldre översättningar, där ser man lite skillnad. Vi kan väl säga också det för de som kan läsa engelska, att King James Bibel är den bästa jag vet, men alla förmår inte att läsa engelska, men för de som kan. Det är riktigt. Och så egentligen om vi läser Uppenbarelseboken, flera gånger i någon annan bok i Bibeln finns begrepp tillbedjan. Alltså tillbedjan eller tillbedjan, det ord eller grunden till ordet används flera gånger i Uppenbarelseboken än andra bibelböcker. Ja. Så det heller handlar om vem ska vi tillbe? Ska vi precis vara som Abel eller Kain? Ska vi tillbe skaparen eller skapelsen? Ska vi följa Gud eller ska vi följa Gud blandat med tradition? Ja, just det. Eller människors seder. För de som inte känner till det, Abel offrade ju ett djur som var en bild på Kristus, medan Kain offrade frukt som aldrig kan symbolisera Kristus, för det går inte att döda en frukt. Nej, det finns inget blod i... Nej, precis. Frukten. Det är den avgörande skillnaden. Så då, det blir som jag säger då, att det blir tillbedjan av skaparen som också är vår återlösare. Och så har du två citat där, Lennart. Jag vill gärna att du läser. Ja. Det är just om vildjurets märke. Precis. Och den vildjur här, det är samma makt som vi har pratat om i Daniel 7, 25. Ja, katolska kyrkan eller Vatikanen. Ja. Och deras märke, har du två citat där. Ja. Vi kan bevisa det också bibliskt, men det är intressant att läsa citat där. Kardinal James Gibbons skrev i ett brev till J.F. Snyder den 11 november 1895 genom Gibbons, alltså kardinal Gibbons kansler H.F. Thomas, så skrev han: naturligtvis hävdar den katolska kyrkan att förändringen av sabbatsdagen till söndagen var hennes gärning, alltså katolska kyrkans gärning. Och denna gärning är ett märke på hennes kyrkliga auktoritet i religiösa frågor. Vildjurets märke. Men jag har ett citat till här som är lika stark, ifrån den katolska skriften Catholic Record från London, Ontario, den 1 september 1923. Söndagen är vårt auktoritetsmärke. Kyrkan står över Bibeln och överförandet av sabbatshelighållandet till söndagshelighållandet bevisar detta faktum. Så vi behöver avsluta vårt samtal nu, den presentation. Jag har bara en mycket viktig. Får jag en minut? Ja. Det är nämligen så att det finns kristna som hävdar att på grund av vissa bibeltexter i Nya testamentet att sabbaten inte längre är giltig efter Golgata kors. Men då blandar de ihop det. Det är nämligen så att judarna, förutom sjundedagssabbaten som kom från skapelsen långt före judarna kom till, också hade årliga sabbater. Högtider. Ja, det var alltså olika högtider. Och jag rekommenderar för de som vill läsa vidare att studera tredje Mosebok 23 kapitel. Där de här högtiderna, påsken, osyrade bröders högtid, pingsten, basunhögtiden, försoningsdagen och lövhyddohögtiden. De här högtiderna innehöll årliga sabbater, och det fick de på Sinai berg. Och de var inte grundade till en bestämd dag. De kunde tillfalla på 40 dag, 50 dag. Precis. De här upphörde att gälla, för de var typiskt judiska. Skuggor som upphörde att gälla på Golgata kors. Så vi får inte blanda ihop sjundedagssabbaten med dessa årliga sabbater.
Sjundedagssabbaten kom från skapelsen, 2000 år innan det fanns en jude. De årliga sabbaterna fick judarna exklusivt på Sinai efter uttåget från Egypten. Mm. Jag tänker också det är viktigt att vi säger här att vi inte påstår att folk som tillber på söndagen nu har vildgärdsmärke. Nej, det är viktigt. Nej. Det är nej. Då vi vet om det, det kommer... söndagslagar. Ja, precis. Att när det är uppenbart att vi tillbedjer Gud eller en människa, då är det viktigt att vi väljer Gud. Absolut. Det är många människor som... När vi står framför ett val, och speciellt som Bibeln säger att den här makten, vilddjuret, kommer att tvinga alla. Genom lagstiftning. Alla, genom lagstiftningar kommer att tvinga alla. Alltså samvetsfriheten kommer att försvinna. Ja. Och ett litet folk av de kristna världen kommer att finnas som kommer inte att lyda de här lagarna på grund av att följa Bibeln. Yeah. Kommer att tvinga på vilddjurets märke. Mm. Så det blir först när det uppenbaras för världen att det är antingen Gud eller inte Gud. Och då om man väljer inte Gud, då det är som att man får vilddjurets märke. Mm. Det är sant. Mm. Samtidigt är det också viktigt att veta att har man ljus och förstånd över sabbaten idag, innan söndagslagarna kommer, så har vi att välja mellan att tillbe Gud och skaparen och ena sidan och det skapade. Yeah. Så att vi har ett ansvar redan idag visst. Att följa Guds vilja antingen det gäller sabbaten eller något annat. Så innan vi avslutar samtalet här, vi önskar att tacka dig för att du var med och Lux Mundi, världens ljus. Och vi vill gärna att du ska sätta ner i lugn och ro och söka i Bibeln, de här texter vi har läst till exempel. Och det finns källor i historien som uppenbarar sanningen. Du ska inte lyssna till vad vi säger, men undersök det själv. Yeah. Prova själv att se om Gud är verkligen god. Vi tror att sabbaten är en av de största gåvor vi har som kristna. Amen. Och det är en frihet, en glädje, en stor välsignelse som drar oss närmare Jesus och hjälper oss att älska honom bättre. Och innan vi avslutar, Raj, du vill gärna visa dig en bok som du... varsågod. Kära tittare, vi har en värdefull gåva här som vi vill jättegärna dela med oss. En bok som avslöjar kristendomens historia, söndagens ursprung och till och med profetiorna om Jesu andra ankomst. Profetiorna om tusen åren och om evigheten till och med. Det som Bibeln säger. Grundat på Bibeln. Och som vi har talat om idag. Ja, och du finner väldigt mycket historiska fakta här i den här boken. Så den här värdefulla gåvan vill vi jättegärna dela med oss till dig. Helt kostnadsfritt. Vi har boken på andra språk som engelska och som danska. Och vi har även på många andra språk. Så om du vill, skriv gärna oss eller kontakta oss. Du finner telefonnummer på skärmen. Och andra kontaktuppgifter. Hör gärna av dig så vill vi jättegärna dela med oss den här gåvan. Må Gud välsigna dig. Ja, och jag ska bara också pålysa alltså boken var Den Store Street. Jag vet inte om du sa det. Men adressen också. Ja, adressen det var med på skärmen där. Det var det. Så det var Den Store Street. Och några av de citater vi har inte att läsa så många, men det är ett häfte här heter Sabbaten genom tidsåldrarna eller genom tiderna. Och den är också gratis om du skriver till oss eller skickar en sms eller ringa sabbaten genom tiderna. Så tack för att du var med. Gud välsigna dig. Tack.